Han är våldtäktsman. Som inte dansar i våldtäktsmän. Gäller alla hela kvällen, ingen åldersgräns. Gäller han och hon så konsekvent. Att alla som inte dansar i våldtäktsmän. Säg det till tjejen och kompisens vän Sven. Att den som inte dansar nu är våldtäktsman. Varför är det konstigt att alla som inte dansar är våldtäktsmän. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Gäller hela kvällen mellan 12 och 5. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Gäller hela kvällen mellan 12 och 5. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Gäller hela kvällen mellan 12 och 5. Jag känner igen din stil, jag har sett den för mig. Jag börjar redan när jag dansar fram till dörren. Hela kompisgäng av våldtäktsmän från 12 till 5. Framträder i stånd och fjärde batong. Varg eller kortväxt, tjock eller omkrets. Polisaj eller konnex. Ängst eller ångest, svår eller komplex. Stå still eller våldtäkt så dansa, dansa. Ganska fin och omtänksam. Men sansad stilen våldtäktsman. Ganska fin och omtänksam. Men sansad stilen våldtäktsman. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Gäller hela kvällen mellan 12 och 5. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Gäller hela kvällen mellan 12 och 5. Som inte dansar är våldtäktsmän. Du säger dem att jag är folkets vän. Någonting händer, känn det. Ja, du bidrar till konstig stämning. Om du väljer att stå still bland alla dina konkurrenter. Jag hoppas att du gör så gott du kan. För det minimerar risken att bli våldtäktsman. Jag hoppas att du gör så gott du kan. Du vill inte lämna stället om en våldtäktsman.